Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Petter Hansson. Linköpingslånet på, inne på blå nu för Västerås. Och så skott i mål! 1-0! Andreas Borgman. Ser det ut som att det är Jonte Berg som skymmer målvakten där, som gör att han inte ser skottet från blå. Här kommer Williams. Ja, han har ett bra skott, Williams, som skjuter för styrning. Och där kommer 2-0! På bortre stolpen är det Sorkin som gör sitt första mål i Västerås. 3:43 på klockan. Ja, mycket smart skottpass av Jeremy Williams till Sorkin som först försöker styra in pucken, men efteråt... Ja, det är en bra chans, men får inte till skottet riktigt. Nya skottmöjligheter och styrning i mål är reducerat i Hilmersson. Mora är på gång igen. Ja, verkligen. Jag sa det precis, att det är viktigt att...